Varje år sedan 2019 så har vi tävlat genom tunnelbanan. Förra året, 2020, så var det inställt på grund av corona, men nu är vi tillbaka. Nu är det dags för Reclaim the Train. Vi ska tävla genom tunnelbanan. Och med mig så har jag naturligtvis mina kompanjoner och mina vänner Lars och Anders. Och vad är det vi ska göra idag? Vi ska göra samma utmaning. Vi ska ta oss igenom hela tunnelbanesystemet på kortast tid. Men förra gången åkte vi från Hässelbystrand till Norsborg. Nu gör vi tvärtom. Vi åker från Norsborg till Hässelbystrand. Det tror jag ställer till en del. Ja, vi kom in på 6.05 förra gången. Vad kommer vi slå det här? 6.13 tror jag. Det är mitt tips. 6.13. Lite sämre. Så inte bättre. Jag känner att ambitionen måste ju vara att vi ska slå det här. Ja, jag önskar och hoppas att vi går under 6 timmar, men jag tror inte det. Jag tror att under 6 timmar blir svårt. Jag ska våga säga, jag tror att jag skulle kunna ta det här på 6.03. Vi får se. Vi hade en vandringspokal förra gången. Vad hände med den? Den har jag med mig. Den har du med dig? Ja! Är det samma pokal som förra gången? Det är samma pokal. Vi hade gyllene tunnelbanehjulet, det är den här? Yes, det ser ni här. Okej. För att den är så lik ett hjul. Precis, okej. Men, hur ska vi göra det här? Det är väl bara att sätta igång. Ingen tid att förlora. Vi kör. En kvart, det är bra. Jag ska gå och köpa nytt kort. Ja, gör så. Nu för tiden gäller det att vara beredd. Så jag har med mig den här foldern om kriset eller kriget kommer. Och komplement till den så har jag då med mig lite mat. Det här är en 24 timmars dagsranson med mat. Jag tänkte att jag skulle ta och knapra lite på under tiden vi åker. Ja, i min väska så har jag naturligtvis då en färdplan för dagen. Jag har en powerbank för att ladda mobilen. Jag har en bok, Palmes Male. Det är 20 år, nu smålgode lust, den ska vi ta och läsa ut. Jag har en ljudmätare, berätta mer om det sen. Och det är så här, Anders är lite lurig. Jag tror att han kommer vara det största hotet mot mig idag. Jag tänkte smussla på honom en GPS-sändare. Då har jag lite koll på var han är någonstans. Kanske inte hjälper mig, men det är bra att ha kontroll. Och sen så kan vi... Och då ska vi kika här. Jag har favoriter i pris. En värld under jord där vi ska titta lite mer på konsten i tunnelbanan. Spännande, va? Och sen har jag ju vis från förra året, så har jag bara med mig en liten flaska vatten. Jag vill ju undvika så mycket som möjligt den här kisspausen som drog ner min tid. Så att alternativet var det här eller att suga på en bit fuktigt hushållspapper. Det här var ett nytt tåg. Då är vi igång. Förra gången så hade inte jag någon riktig plan riktigt, utan jag åkte lite på känsla och SL-appen. Men den här gången har jag ett minutplanerat schema. Ja, vi hade lite tur också när vi fick ett nytt tåg. För nu jag kommer på användning av den här. Jag ska mäta ljudet. Är de nya tågen mycket tystare än de gamla? Kanske de riktigt gamla. Vi ska se. Ja, runt en 60 decibel på de nya tågen. Har vi kommit till Bredäng hittills. Och här ska vi inte göra mycket mer än att åka vidare. Ja, min plan är som sagt att fortsätta upp till Mariatorget. Kanske lite udda, men sen vänder jag där och åker tillbaka till Fruängen. Då har jag den sträckan avklarad. Jag tar bussen till Älvsjö och sen så tar jag ett pendeltåg ner till Farstastrand och betar av grön linje söderut. Upp på röd linje och avslutar med blå linje i norr. Det är dags. Liljeholmen nästa. Så lycka till då. Ja, lycka till själv. Lycka till. Vi ses. Ses om 6 timmar och 13 minuter. Okej. Nu står vi och väntar på Fruängen. 2 minuter kvar. Det bytet var inga problem. Första bytet. Så nu tar vi det lite lugnt ner mot Fruängen. Ja, nu har vi kommit till Mariatorget. Det är dags för mig att ge mig av att byta här. Så nu, lycka till och vi ses. Jag har faktiskt ganska gott om tid här vid Mariatorget, tror jag. Ja, 2 minuter var inte så mycket, men vi hinner gott och väl. Jag ska inte springa den här gången.
Där försvann Marcus och jag är ensam nu på tunnelbanan. Och jag ska kliva av vid T-centralen faktiskt. Så ska jag ta de blå linjerna och försöka beta av de norra delarna av tunnelbanan först. Så här på förmiddagen så är man lite sugen på förstärkt frukost. Så vi kan ju se vad som finns med. Här har vi då meny 3 som består av rispudding, kyckling och pasta med diverse tillbehör. Och som lite förstärkt frukost så har vi då den här. Det här är alltså rispudding med kardemumma och kanel. Spännande! Jag skulle säga att den smakar lite ris alla Malta. Rätt schysst faktiskt. 3 av 5 Daniel Eliasson. Nu är det ju bra. Vi åker ju på en lördag. Det är fortfarande ganska tidigt på förmiddagen. Så det är inte så mycket folk i den här stressgången. Som ju har blivit mycket mer stressigt sen också pendeltåget fick en uppgång här. Och i den här stressgången, när den kom till, så var det 4 konstnärer som fick utsmycka den. Bland annat var det ett gäng med Jesusbilder som hängde här, som Ola Billgren hade utfört. De tog sen ner 1984 och nu har de ersatts av de här emaljkonstverken av Carl Fredrik Reuterswärd. Nu är vi i Fruängen. Nu vänder vi och åker tillbaka upp mot Slussen. Så Slussen nästa. Då är jag framme vid Kungsträdgården och härifrån ska jag ta tåget till Akalla. Och det går om 5 minuter och det visar sig vara exakt samma tåg som jag åkte med. Ja, vi är framme i Fruängen och nu är det dags att ta en buss som heter 173. Den ska vi ta till Älvsjöstationen. Den går om 7 minuter så jag ska ha gått en tid. Vi får se. Ja, jag trodde faktiskt att bussen var tidig, men den var en minut sen. Jag har 11 minuter när jag väl kommer till Älvsjö till pendeltåget, så det är inget problem av den anledningen. Men jag hade kanske hoppats att komma med tidigare tåget och spara lite tid där, men så blev det nu inte. Men under tiden så tänkte jag att jag skulle kika på var Anders befinner sig någonstans. Ja, GPSen säger här att han är i Solna, Råsunda, så han måste ha tagit blå linje upp från T-centralen. Bussen 4 minuter sen till Älvsjö, men det är 7 minuter och vi kommer fortfarande vara på plan. Pendeltåget är 2 minuter försenat, vilket gör att jag har bara 4 minuter på mig i Farstastrand. Det ska funka, men jag måste springa nu. Alltså nackdelen med att ha ett planerat schema i förväg är att man inte blir lika stressad när man ska ta sig mellan olika ställen och fundera på hur man ska göra. Jag kanske får skapa något som ger mig lite eld i baken här. Vi får se vad det blir. Ja, vad händer här på Akalla bussterminal då? En lördag vid 11-tiden i november. Ja, inte mycket. Vi får se om man kan titta på. Man kanske kan... man kanske kan mata fåglarna här. Nej, inte ens det får man göra. Då är vi i Skarpnäck och nu ska vi upp till Skärmarbrink och sen ner till Farstastrand. En liten förändring i schemat, men 1 minut till avgång klaffar ganska bra. Då är vi i Skärmarbrink och sen ska vi ner mot Farstastrand nu och 2 minuter kvar. Hyggligt bra byte här också. Perfekt, då är vi i Hjulsta och då har jag 8 minuter på... Nej, det var lite sent, så 6-7 minuter på mig innan tunnelbanan går tillbaka. Det är ju faktiskt en vacker höstdag idag. Såklart, man får gå lite i kringelikrokar på den här vackra men lite märkliga gångbron. Så ner
i tunnlarna igen. Så, alltså det här händer ofta ju. 3 minuter bara att hoppa på och ta det lite lugnt igen. Nu har vi riktigt tajt, för det här är mitt tajtaste byte. Det är 1 minut tills kanske bara 30 sekunder tills nästa tåg går till Skarpnäck. Men det är inget tåg, Inge. Vi kan klara det här. 1 minut. Och nu kommer Skarpnäck-tåget. Härligt. Ja, det här var helt klart viktigt. Vi är alltså lite försenade med både pendeltåg och buss. Men lyckas ta oss till Farstastrand och komma med i tåget. Och så hade vi ett riktigt tajt byte här i Skärmarbrink när vi ska ut till Skarpnäck. Hade vi missat den, då hade hela min plan fått göras om i grunden, och det slipper vi nu. Ja, nu sitter vi på ett tåg C20 som alltså är den äldre modellen av tåg. Vi ska kika hur ljudnivån ser ut här jämfört med C30, det nya tåget. Ska vi se. Ja, vi är runt 55-60 decibel här också. Inte så stor skillnad. Ja, det är synd att jag inte hinner gå av här i Tensta, för här finns det ju verkligen spännande konst att titta på. Det är Helga Henschen som har utsmyckat stationen. Bland annat tycker jag de här små pingvinerna skulle vara verkligen kul att kolla på. Ja, det var ett smidigt byte här i Skarpnäck. Det är bara att gå över plattformen och hoppa på nästa tåg. Så det är smidigt. Nu ska vi upp till Gullmarsplan och ut till Hagsätra för att sedan ta oss upp till Rödlinje norrut. Ja, lite sträck i planeringen här därför att den här rulltrappan är nu trasig upp till perrongen. Så jag får gå upp istället. Och här tappar jag ju kanske, jag vet inte, 15 sekunder. Nu ska vi då ta tunnelbanan mot Ropsten som går om 2 minuter. Och nu gjorde jag generalfelet här. Jag skulle vänta tills folk går ut innan jag går på. Det är en gyllene regel som ni inte får glömma bort. Vänta tills folk har gått ut innan ni kliver på tåget. Ja, nu är vi i Gullmars. Här har vi lite tid. 7 minuter till Hagsätra. Och här bakom har vi lite förberedelse inför blå linje som kommer hit. Om 5 år kanske. Får se. De här värmekurerna som finns vid Gullmarsplan, om man går in på perrongen, finns en likadan på andra sidan också. Jag har aldrig varit speciellt lockad att gå in i dem där. Jag tänker att det ska lukta kiss, men det kanske inte gör det. När det är kallt ute kan jag tänka mig för sig. Man kanske kan stå ut. På Gullmarsplan. Nu ska vi ner mot Hagsätra. Väntetid 7 minuter. Sen får vi sätta oss på ett varmt tåg och ta det lite lugnt. Och nu är vi i Ropsten och här har jag nu 7 minuter på mig innan jag ska gå på samma tåg igen och åka tillbaka. Under de här 7 minuterna så kan vi ju underhålla oss med att försöka leta upp de konstverk som jag hittat i boken här. Och det ena är den här, den stora ormen bakom mig. Den är gjord av Roland Kempe. Ja, den andra grejen är den här kakelväggen som kom till... Nej, jag skämtar bara. Jag hittar inte det andra konstverket och jag hinner inte leta längre nu så att jag hoppar på tåget istället. Kommer ni ihåg att jag sa att jag behövde någon slags deadline eller någon slags blåslampa i baken? Det har jag nu. Nu är jag verkligen kissnödig. Ja, vi är Hagsätra. Jag tror att det är samma tåg vi ska åka tillbaka. Så avställning för samtliga, men inte för mig. Jag ska tillbaka. Då är vi på väg ner mot Hagsätra. Varmt och skönt på tåget. Dags för någonting att äta tycker jag. Vad har vi då? Nu har vi kaka med apelsinsmak. Kanske inte min favorit apelsinsmak, men vi provar. Det var bra. Trots apelsin. Här på Östermalmstorg finns ju de här kända ristningarna i betongen som ni säkert känner igen. Och de är utförda av konstnärinnan Siri Derkert. Siri Derkert.
när hon var 73 år gammal. Hon skissade på direkt på väggarna och sen så fick man blästra fram de här linjerna enligt någon speciell teknik. Och temat är 2 saker. Det är kvinnosaken och freden. Mot Mörby centrum. Låter man dem gå av först. Ja, vi har lite tid kvar oss nu upp till Gamla stan där vi ska ta rödlinjen. Har vi ett väldigt tajt byte, också bara 1 minut. Prickar vi det så är precis på schemat och tror det här kan hålla. Hörrni, förra gången pratade jag om den här gången här och ironiserar lite över den. När man skulle måla den här gången bakom mig så är det lite fläckar, ser ni, att det är rosa och på andra sidan så är det grönt. Och då lyste man upp den här gången med en lampa, först från ena hållet, och då alla bitar då som man såg stack ut målade man med rosa och sen likadant med grönt på andra sidan. Så att från ena sidan så ser den här rosa ut och från andra sidan så ser den grön ut. Fiffigt, va? Ja, vi är i Slussen. Vi ska se om vi ska byta den här. Om det är så att vår ropstenlinje inte har kommit in så springer vi över ropsten 1 minut. Min plan nu är att ta mig från Mörby centrum till Gamla stan och där byta till grön linje och ta mig ut på de södra delarna av den gröna linjen. Ja, jag är ropsten. Det är samma tåg tillbaka till. Ja, jag är på planen. Jag tror det går ganska bra det här. Så, då är vi på väg mot blå linje. Ska vi se vilket tåg vi kan passa in där. Jag hade tänkt att köra Kungsträdgården först, men det kommer ett tåg mot Akalla om 1 minut. Vi provar det, helt enkelt. Nu i Gamla stan är det ett litet kritiskt byte här. Snabbt till Skarpnäck. Men det ser ut som att gröna linjens tåg inte har kommit in än. Så att jag ligger bra till, tror jag. Och då står det Skarpnäck 1 minut. Perfekt! Glömde jag igen och låta folk gå av innan man går på. Jag gillar verkligen vad de har gjort med Slussen. Ja, vi är vid Östermalmståg. Vi ska byta nu upp till Mörby om 3 minuter. Klockan är 13:22. Det går så på räls, hade jag sagt om jag varit från Göteborg. Ja, spännande. Nu får vi åka det gamla tåget. Ska vi se vad vi får för decibel där. Ja, vi ska se om vi mäter upp här i gammal vagn. Så se om scenen gäller bra. Se att ja, runt 70 decibel ungefär. Så det är klart mer än de nya vagnarna. Och så dramatiskt var det i Skarpnäck. Nu är vi i Akalla. Vi vänder här och sen ska vi ner mot Västra skogen och sen upp igen. Ja, då är vi i Mörby. Tydligen så är det exakt samma tåg tillbaka. Så det var... Jag vet inte hur jag till andra sidan. Det känns som att man bara sitter i det här tåget hela tiden, 6 timmar eller vad det nu tar. Så känns det som att det måste vara jätteslappt. Men sanningen är att det är jäkligt stressande. För det blir lite grann sådär, den mesta tiden man sitter ner, 10-15 minuter ibland blir det, kanske som mest. Ja, då ska man filma, man ska göra det och man ska ta upp någonting och man ljudmäter och allt pyssel vi håller på med liksom. Det är mycket mer stressfullt än man kan tro. Nu ska jag då ta mig till Hagsätra och då byter jag vid Skanstull och inte vid Gullmarsplan kanske, som man skulle kunna tro. Varför det då? Jo, men vid Skanstull är det bara att gå över perrongen. I Gullmarsplan måste man hålla på och flytta på sig och grejer. Här är det bara att gå några steg rakt över så kommer man rätt. Hagsätra 1 minut. Perfekt! Så, Västra skogen. Hjulsta 1 minut. Kommer nu. Så tar vi en sväng till. Ja, den var lite felplacerad här, men i alla fall vid T-centralen. Och ska ner till blå linje. Om 4 minuter, då åker vi mot Hjulsta. Vi kommer dit så byter vi till buss till Akalla. Tar en 12 minuter.
Och sen åker vi ner till Kungsträdgården. Sen är det bara grön linje kvar. Hagsätra, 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 Hagsätra. Slutstation. Avstigning för samtliga resenärer. Här ska jag. Då kör vi. Ner mot Kungsträdgården. Det börjar mörkna och jag blir lite trött. Tänk, nu fick jag en déjà vu-upplevelse. Har inte jag varit på Skanstull förut? Absolut, men nu är det dags att ta sig till Farsta strand. Ja, jag tror att jag ska den här vägen. Det är bra med kort, men det var en väldigt snurrig väg. 517, 7 minuter. Vi väntar på bussen, den kommer kanske snart, tralalalala. Ska vi gå på bussen? Hej! Okej, nu var vi vid Kungsträdgården. Vi ska vända här precis, vilket vi gör. Och sen upp nu till Centralen och sen ska vi ta röd linje till Mörby eller Ropsten. Vi får se vilken det blir. Dags för kaffe. Här sprang jag förra året. Herregud. Häng med nu. Yes! Där kan man äta Farsta strands macka. Det är ju en liten lokal specialitet här just i Farsta strand. Den är mastig men god. Yes. 2 minuter till godo. Ja, då har vi kommit till Akalla. Eller jag har kommit till Akalla, eller vi på bussen har kommit till Akalla. Smidigt. Ja, jag behöver egentligen inte springa, men jag gör det för dramatisk effekt. Ja, här har vi det här lustiga konstverket. Nästan en armé av kostymgubbar. Frundligt. 3 minuter tills tåget går. Perfekt. Det var inget problem det här. Det ska inte vara några kritiska byten kvar egentligen. Här i Älvsjö blir det byte till buss till Fruängen. Då lämnar vi Mörby ner mot Östermalmstorg. Byter mot Ropsten. Tyvärr tror jag det blir ganska lång väntetid vid Östermalmstorg. Väntetid 7 minuter kanske. Det här var inte alls bra. Men under tiden som man väntar kan man ju alltid ta lite mat. Havrekex. Torrt. I Fruängen här nu, då ska jag hoppa på tunnelbanan som går om ungefär 7 minuter. Och sen är det egentligen bara smooth sailing upp till Hässelby strand. Passa på att njuta av lite kultur också på vägen. Kungsträdgården nästa, blå linje är avklarad. Nu ska vi bara vända tillbaka till T-centralen. Vi har gott om tid, 5 minuter varje byte. 7 minuter. Jag blev lite förskräckt där. Vi ska alltså tillbaka med samma tåg. Annars skulle det bli bra rökt. Sista bytet nu ska vi se. Grön linje, Hässelby strand. Här ska vi upp. Vi har 3 minuter till Hässelby strand. Det här betyder ju faktiskt att vi kommer med tåg som går halv 4. Då kommer vi vara Hässelby strand 3 minuter över 4. Strax efteråt. Är vi i Ropsten och nu ska vi ner till Centralen igen. Och sen ska vi byta till grön linje och sen ut mot Hässelby strand.
Så nu är det upploppet och då tänker jag, då är det ju bra att ladda lite extra. Så då har man lite energidryck här som man kan blanda ihop. Den här är Forest Fruit Flavor, lätt rosa färg. Lite kemisk eftersmak. Toppen! Nu ska vi se då. Nej men hörni, ibland har man tur va. Helt oförhappandes träffade jag en bekant här på Slussen som gav mig 2 saffransskorpor. Inte illa va? Det här är fel tåg, men känns som jag redan har vunnit faktiskt. Way! Äntligen! Det känns som att den här gången tog jag det lite för lugnt. Jag tror att min tid blir lite sämre än jag hade tänkt mig. Centralen nu mot Hässelbystrand. De var ju ganska bäsade där i Norsborg och sa att de hade planer på 6.13, 6.23, någonting sånt där. Går jag mål nu så är det 6.03. Jag är hoppfull. Ska vi se om vi ser någon. Är det Anders? Nej, det där var en kvinna. Jag måste vara först. 6.03. Ja, nu har jag faktiskt tittat runt överallt på stationen och det finns ingen annan här. Så att nu kan CNN gå ut och bekräfta att jag har vunnit tunnelbaneracet 2021. Det borde komma ett Strax i Hässelbystrand. 10 minuter långsammare än vad jag trodde. Inte bra. Jag tror inte heller då att jag kommer att komma först. Även om jag inte kom först så är jag mätt. Och det är alltid positivt. Okej, då går vi av. Kikar vi. I did it! Nu är jag i Hässelbystrand, men jag är inte själv här utan se vem som kommer samma tåg. Frågan är ju, är vi först? Eller är vi delad andra plats? Ja, Lars, är vi först? Jag vet inte. Vi får kika runt, får vi se. Vänta, här har... Åh, är vi redan här? Vad är klockan? Grattis uppenbarligen. Hur länge har du varit här då? Jag kom 16.03 precis som jag sa. 16.03. Ja. Alltså 6 timmar och 3 minuter och vi började 10.00 precis. Ja. Ja, vad säger man? Grattis Marcus! Ja, det var riktigt kul. Och med marginal den här gången. Det var grymt. 20 minuters 20 marginal. minuters marginal. Ja, det är klart att det är 10 minuters trafik och då blir det lite sådär. Men det som slår mig mest egentligen, jag är inte imponerad av mitt sätt att springa och det sånt här, det var nästan bara att SL höll tiderna nästan identiskt. Det var någonting som var 2-3 minuter sent av en buss, men annars var det gick att gå efter SL-appen. Det tycker jag var väldigt stort. Vi får väl ta taktiken och planerna och hur de föll ut sen i eftersnacket. Det ska vi göra. Men då kanske vi gör lite ett zoomsnack nu, för nu är det både ganska kallt och mörkt här ute. Ja, Det börjar bli lite kyligt. tycker att vi ska göra det här på sommaren någon gång faktiskt. Racet, ja. 2022 så blir det juni någon gång. Ja, det kan vara en grej. Men vi har väl en sak? Vi har en sak som vi måste göra. Ja, självklart. Så, grattis Marcus. Tackar. Tack till SL för alla. Ja, den här ska jag varmt förvalta nu då och kanske köpa ytterligare en ny nästa år när jag har klarat bort den andra. Några andra tillägg? Nej, jag tycker att du har gjort ett bra jobb. Jag måste också berömma mig själv eftersom att jag kom på 3:e plats förra året, nu på delad andra plats, så att nästa år så är vi En positiv trend, ja. Jag tycker den stora frågan är, kan vi slå 6 timmar? Ja. Jag tror att det kanske blir att vi ska starta någon annanstans nästa gång, kanske då i starta i Hässelby. Det verkar lättare att åka det hållet, men vi får se. Jag ska erkänna så att jag har lagt ner jag har haft lite koll på dig lite. Nu behöver jag inte riktigt ha det, men jag tror att det ligger en GPS-sändare någonstans i din väska. Var det den där sidan? Här ligger den. Här ligger det ligger där, ja. Så jag har haft lite koll på dig bara för att se lite grann vad du gjorde. Men nu tog det slut på batteriet sista timmen, så jag har inte haft koll på det. Men nu visste jag inte vad väg ut här. Kunde i alla fall se att jag inte avvek på den här kisspausen den här gången. Nej, precis. Det är bra. Men då så, vi kör eftersnack. Jag kanske lägger ut någon vecka senare då och sen så tar vi det på Zoom helt enkelt.
Stort tack för idag. Tack för att ni har tittat. Ha det bra. Tack så mycket. Hej då.